ska jag tanka eller du tanka? Jag vet inte ens hur man tankar. Jag ska vända runt så. Inte så där. Du ska upp och ner. Du känner fortfarande att vi ska laga mat ikväll eller? Ja, jag ska göra nudlar i alla fall. Okej, okay. Har du inte ätit? Nej, jag käkar en macka när jag kommer från jobbet. Men kolla här då. Vi har ju typ lyckats. Det bara var ett träd i vägen. Jag har inte sovit skönt. Inte jag heller. Ja, den här var ju lite bättre. Den där var asbra. Hur många grader tror du att det är i vattnet? 22 kanske. Tror du så? Det var sent sådär. Jag kommer ju frysa igen. Jag säger 12 grader. 12? Det är chips där. Ja, men här kommer nog stå jättebra. Ja, men jag är inte klar än. Är du taggad för den här campingen? Kanske. Det kommer bli asmysigt. Ja, jag är inte så mycket tältmänniska men... Det känns som att du filmar upp och ner. Kameran är där nere. Ja. Är du redo Malin? I'm ready. Hello. Nu går man på våg. Okej, ska jag kliva om? Ja, nej, men den sitter kvar på. Det spelar inte mindre då. Ska jag tanka eller du tanka? Jag vet inte ens hur man tankar. Okej, då tankar jag. Då får du hålla i. Mm. Ja, ramla inte i här nu. Nej, jag ska försöka. Mm. Jag behöver ju ditt kort. Ja, men om jag bara får hoppa fram lite. Mm. Har du åkt efter oss? Kolla så ni höll 5 knop. Stod du och tjuvkikade när jag parkerade? Nej, jag hann inte. Nej, tur. Efter lastbil. Vad är kod?
Jag lovar att det var svårt att hålla emot. Jag kör ju den, går det bra? Ja. Men jag kan säga att den här filmen blir nog inte så jävla bra. Men vi åker in igen. Okej, okay, jag får inte fan vad mycket det var. Ja. Det kommer dö. Det är ingen att det. Okej, nu har vi fyllt på här så vi kan åka till våran ö där vi ska sova i natt. Hell yeah. Packningen ser jävligt bra ut. Typ att jag håller i. Jag filmar. Ja. Okej, nu drar vi igen då. Du måste filma åt rätt håll. Du kan inte simma ur bild. Nej. Jag ska vända runt så. Inte du filmar upp och ner. Men jag har alltid filmat åt det här hållet. Här blir knappen på en sida. Okej, nu kör vi då. Ja, men vänta, jag är inte beredd. Vad dåligt. Let's go. Ja, här håller Malin på och packar av vattenskoten. Det är alltså här vi ska tälta. Man kanske skulle säga övningsgjort det här en gång och sen spela in. Alltså jag menar den här resan. Mm. Jättebra. Så. Ska vi få ur all packning det fram också? Vad sa du? Ska vi få ur all packning det fram också? Ja, det är ju lite svårare. Vad har du där bak då? Teröd. Vad fan får upp den här? Så. Video. Åh, oh, shit. Och ett lås. Så. Jag fick mig
klockan är, va? Är det typ 10 eller vad? Sa du grabbar? Klockan är 20 över 10. Men jag såg inte grabbar. Du känner fortfarande att vi ska laga mat ikväll, eller? Ja, jag ska göra nudlar i alla fall. Okej, har du inte ätit? Nej, jag käkar en macka nu från jobbet. Men kolla här då. Här är en pannkoksmet. Hittar du att köpa? Nej, det var pulver. Vi ska alltså vara här till imorgon. Och nu har vi typ fått upp tältet i alla fall. Det är... Jag tror att det är ganska mysigt. Vi har ju typ lyckats. Det bara var träd i väg. Okej. Här sitter en röd pinne, Malin. Mm-hmm. Här sitter en röd pinne. Ska du ha den till något, eller? Nej, men låt den vara. Här har jag en pinne. Men det var en sån här. Vi måste ha spider. Ja, alltså, men, tänk om det är fästing. Mm. Jag får inte fram till det. Men den kommer in i huset. Har du tröttnat? Aj. Jag är mest rädd att det ska finnas en björn här, att det kommer en orm eller något. Men vi är för fan på en ö, ska de simma? Snokar kan simma. Jo, men är det så en björn, tror jag. Ja, björnar kan simma. Då är det rädd att komma en ö. Kom här nu, ska vi se. Nej, men jag filmar ju här, kan jag se hur bättre det här. En grön och en guld. Jag sätter ihop. Står med såna fina fötter. Seriöst? Man börjar här och så sätter man en... Så, kolla. Då räddar man upp såna här och så vänder man på den som är en skitskön. Du bara, oj, jag glömde den andra sovsäcken. Nej, nu stoppar jag ner först. Det här är en sovsäck för två personer. Vänta, ja. Ja, det här kändes som något för mig. Jag kommer inte behöva strumpor och raggsocker, eller? Nej. Jag vet inte vilket håll som är öppningen på den. Här är en dragkedja. Jag tror att det finns en dropp också. Thank you.
grann här och sover. God morgon. Vad är klockan? Ja, men den är ganska mycket. Oj. 28. Jag har inte sovit skönt. Inte jag heller. Så här ont i höfterna. Jag ligger på en lilla sten. Jag har så ont i mina höfter. Jag har vaknat. Jag har nekat alltså här nere. Typ en halv meter här nere. Och jag har nekat. Frisar. Ja, ett tag frös jag också. Det var kanske, jag vet inte vad klockan var, men det var en sån där som det blev lite kallt faktiskt. Mm. Vi ska försöka ta ut härifrån då. Ska jag gå och titta om vattenskotan ligger kvar? Tänk om ni inte gör det. Jobbigt. Mm. Det är lite tajt om man tittar nu när vi sov, eller? Så är det liksom lite lågt tak här inne. Så det är lite svårt att... Vill du ha kaffe? Det var ju lite mörkt då när vi kom här, så vi tog första bästa plats där man kunde sätta upp tältet. Där det var platt på marken. Så, ja, kanske inte var den bästa platsen. Det är inte så kallt, men det är lite morgonkyligt kan man säga. Vi behöver vatten. Och vi behöver den här teröden och pannkaksmeten. Och trangiga köket, det var kvar i den här. Telefon. Mm, välkommen ut i solen. Tjena, snygga hår idag. Ja, fast jag vet inte, du tyckte inte att jag var så jävla snygg i hår heller. Du var inte. Vadå? Min hårstrån gick sönder. Jag drömde att jag hade färgat mitt hår svart. Ja, det kommer jag på nu. Att jag drömde att jag hade färgat svart. Nu ska vi bara fixa färg. Alltså, det är liksom pannkaka, det är därför det är så mycket grejer. Jag vet vad jag glömde. Jag tänkte ta med en sån här filt. Jag vet vad jag har. Inte har du inte med dig. Aj. Oj. Det är lite vackert.
Var det bubbelvatten eller? Ja. Alltså, jag gillar lagom kaffe. Okej. Jag gick här ja, och sen gick jag ner här där det var senare. Så för här kan man liksom gå, även om det är halt så kan man ändå gå. Här kommer man ju bara få slänga sig ut. Ja. Det är fan halt alltså. Ja, jag är livrädd. Vi går här och här är lite stenigt. Men är det sten överallt? Men det här är lite så stenigt så man liksom får ändå lite stenigt. Automatisk exponering står det här. Ja, det var ganska skönt. Att den lägger upp automatiskt. Nej, men en bra exponering. Det är många minuter igen. Här är ju bara stenar. Jag är lite för sista. Ja. Nu ska vi simma och kolla till vattenskotern. Vi hoppade i lite längre bak. Går det bra Johanna? Ja då. Det är drygt. Ja, men det var faktiskt jobbigt. Så här står jag. Du kanske får nog vara med ändå. Den är först eller? Kaos här utanför. De här? Ja. Nå, man sätter dem runt dem här typ. Kampet är nedplockat. Då ska vi tillbaka till vattenskoten och få på allting igen då. Hur tror vi att det går? Bra förhoppningsvis. Vill jag ju komma hem liksom.
kommer han på sidan. Eller bakom båten. Telefon eller? Mm. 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 Mm